Det har aldrig varit någon som, vad säger man, som förstod hur det var för mig. Det har alltid varit konflikter och skolk och bråk och tjafs och hit och dit i skolan. Det har varit jobbigt att höra att allting sett på mina föräldrar. Att jag har alltid fått höra att du har dålig uppväxt. Att mina föräldrar har lärt dig att man inte ska göra sådär eller hit och dit. Så det har varit jobbigt. Jag har fått höra att typ, jag är misslyckad nästan hela mitt liv. Hur misslyckad jag är. Det har varit jobbigt. Men nu är det skönt att äntligen få veta vad det egentligen berodde på. Koncentrationssvårigheterna började i sexan. Det var då det började. Det var som jobbigast. Och i slutet av sexan så bytte jag skola till en inne i stan. För jag trodde, när det var tjafs så mycket i skolan så trodde det var fel på skolan, på lärarna. Sen när jag bytte till en skola, Engelbrekt, inne på Tekniska högskolan. Så verkade att det kanske inte var skolan det var fel på, eftersom att där gick jag. Bara 2 månader och där var det mycket värre när jag gick där. Min diagnos kom ju väldigt sent. Den kom ju nu i nian. Hej mamma! Det beror ju på min ADHD och folk, eller mina lärare, förstod inte sig på den. För de visste inte att jag hade den. Så jag missade ju rätt så mycket skolan. Du måste skriva på en lapp. Va? Du måste skriva på en lapp. Vart är du här? Var är du? Jag fick väga på min matta. Ja, jag kan ta något att laxa. Jag fick ofta höra från mina lärare att jag har dålig uppfostran och att det är något fel på mig och sådär. Mina föräldrar har inte lärt mig rätt och allt sånt där. När det väl hände saker i skolan så med mig så trodde ingen av lärarna på mig eftersom att jag var så jobbig, så störig. Så om någon lärare skulle säga någonting till mig och jag gick till rektorn eller till någon så var det ingen som trodde på mig. Till exempel en lärare som klämde in min hand. Så att jag började blöda. Och när jag gick till rektorn så sa de bara att jag driver och att jag bara försöker ställa till det för den här läraren. Så det var det som var jobbigt, att ingen trodde på mig bara för att jag var den här sprattliga och sådär. Och sen nu när jag har blivit lugn, eller mot slutet, innan jag fick medicineringen. Och alltså överhuvudtaget när det hände saker så var det alltid mitt namn inblandad. Även fast jag inte hade gjort saken, även fast jag inte var där, så var det alltid mitt fel. Jag var alltid inblandad. Ser du alla rätt? Av? Tre? Hur många? Av, vad var det? Jag gjorde inte en... Jag vet inte faktiskt. Som hennes läkare sa, som skolpsykologen sa, tjejer är svårare att upptäcka för att de göms ofta. De får hjälp av sina kompisar. Killarna är utåtagerade. Alltså de bråkar, de kastar saker. Hon var som en kille. Det är det som syns också på en diagnos hos tjejer. Att tjejer med ADHD har oftast killigt beteende. Alltså att man blir så här... Man blir såhär, man äventyrar. Alltså, vi ser om du kollar på ett dagisumgänge och det är en tjej bland killarna. För killarna är oftast mer såhär, vad säger man? De små killar är såhär, de springer, de klättrar på träd och sådär. De bråkar. Ja. Inte bara ADHD-barn. Mm. De flesta killarna är så. Mm. De springer och klättrar medan tjejen sitter lugnt och leker. Så det är så också man skiljer av om en flicka som har
ADHD eftersom hon ofta ser med killarna. Eftersom att ADHD det är också att man vill saker ska hända. Hur många är det? Vad spelar det för roll? Nej men jag måste se. Alltså hur många är det? Hur många? På B-delen var det 11 av 19. Ja, vad ska jag skriva under? 19 var det på A-delen. Mm-hmm. Och 11 var det faktiskt på B-delen. Här? Mm. Alltså det kändes, nu känns det ju bra. Det enda som är jobbigt är att, vet du, det kom så sent. Och det är nu jag får all press över mig. Jag har sista året på mig att fixa mitt betyg innan jag vill börja ett gymnasium. Mm. Fyra månader. Och hon brukar jobba bara lördag eller söndag som passar bäst för henne. Och hon visar bra resultat och vi samarbetar bra. Och jag förbereder henne jättemycket att hon ska hjälpa mycket på sommar. På sommar är det mycket mer jobb och vi har uteservering. Och jag tycker om henne. Hon jobbar bra. Alltså hon var rätt så hyperaktiv, sen ibland kunde hon få så här utbrott och grejer utan att man visste vad det var. Så folk så här missog henne, de trodde att hon var konstig och grejer, men nu när man fick reda på att det var att hon hade ADHD så har hon blivit lugnare så eftersom mediciner och sånt. Alltså jag tränar inte så mycket. Alltså jag tränar inte så ofta längre. Jag har lagt ner mig på träningen. Sen, min kondition har också fuckat. Så. Bra. Du kör såhär så. Kör vi en, två, sen spark. Så ska du ducka. Ska jag inte göra så och ducka sen spark? Kör igång. Så här, kör en. En, två. Sen så. Och sen sparkar jag, okej? Jag hoppar inte runt lika mycket efter sånt här pass. Du kommer inte, jag hoppar runt lika mycket. Man vet aldrig. När hon tar sina tabletter då blir hon mer så här, alltså typ, hon sitter still, hon är inte lika glad. Annars så, alltså hon skuttar runt, hoppar, springer, slåss, bråkar. Evi, din mobil! Din mobil! Va? Jag sa din mobil. Mafia boss. Hon var helt, alltså hon hoppade runt. Hon sprang, hey, hon bråkade. Hon, alltså inte bråkade så det. Alltså, hon var så här, hon hade värsta energin. Eller hon har det fortfarande, men. Jag är seriös. Jag pallar sen. Jag vill inte dö. Shall we go? Shall we go? Vad var? Donken! Ja, vi ska till Donken och sen ska vi handla och gå hem. Sara fyller år. Tack. Jag ska gå och köpa en present henne nu. Hejdå! Hejdå!